hyllar och driver med skräckfilmsgenren samtidigt som den skrämmer vettet ur folk. Om en halvtimme rullar den här i TV4. Scream är nämligen kvällens långfilm. Vårt nästa program ger också all anledning att skrika av förfäran. Här kommer i sista sekunden. Världen är totalt oförutsägbar. Vad som helst kan hända när som helst. Det här är händelser ur verkligheten som trots allt fått en lycklig upplösning. Ikväll ser du hur oberäkneliga havets största däggdjur kan vara. Paniken att sitta instängd i en sjunkande bil och vilka enorma krafter havet besitter. Det här är osannolika bilder, så skrämmande att det är otroligt att det ändå slutade bra. Allt du kommer att få se händer på riktigt. Gör dig beredd, för det är i sista sekunden. British Columbia, Kanada. En argsint bläckfisk väntar ut sina offer i havets skuggor. Plötsligt hamnar dykaren Doug i en desperat kamp för sitt liv. We came across one octopus in a den, and the next thing I knew I had this octopus pancake to my face. And it was going to have me for lunch. It was trying to drag me into the den. Bläckfisken virar sina starka tentakler runt hans huvud, fullt kapabel att krama livet ur Doug. Sen använder den sina sugkoppar för att slita masken från hans ansikte. Nu får han inget syre. He took my mask off, he took my regulator out of my mouth. I've never come across a more aggressive octopus. Doug gör ett sista förtvivlat försök att lösgöra sig från djurets dödsgrepp. Till slut kommer han loss. Bläckfisken återvänder till sitt gömställe och Doug kan ta sig upp till ytan igen, med livet i behåll. Ett flygplan vänder och går in för landning. Men när ena motorn lägger av blir det problem. Farnborough i England. Tusentals åskådare har samlats för att titta när de här splitternya planen genomför en show. Planen ska visa upp sin specialitet, landning på extremt korta banor. Brad Fowles är andre pilot på ett av planen. Everything is working fine at this point. In fact, the show is going along very, very smoothly for us. Fowles plan lyfter och underhåller publiken med utmanande manövrar. Tills det vänder och ska landa. Plötsligt fångas planet av en stark vind bakifrån och piloten Bill försöker dra ner farten, men ena propellern har fastnat. Passageraren Eric Lane minns det desperata ögonblicket. Loverseed said to Fowles, "The controls are not reacting." Besättningen står inför en omöjlig situation. Är de kvar i luften är risken stor att planen kolliderar. Tappar de kontrollen kommer de att krascha i publikhavet. There just was not enough altitude remaining for the aircraft to recover. We were coming down at a hell of a rate. It was going to crash. It was really quite apparent that we were all going to be killed. I sista sekunden lyckas piloten få upp planet bort från publiken. The timing of the recovery attempt brought us to a level attitude just a second or so before the impact. It was very close. Katastrofen kan inte undvikas. Planet kraschar på landningsbanan och fattar eld. The impact was so great that all of our senses grayed out for a short period of time. Skräckslagna åskådare ser planet gå i bitar.
first thing that I noticed was the smell of fire. Som tur var planet i princip tomt på bensin, så elden slocknar snabbt. Men passagerarna sitter fortfarande instängda i vraket och ingen vet om de är vid liv. Katastrofteamet kommer till platsen beredda på det värsta. De klättrar in i vraket och finner alla tre männen vid liv. Men Eric är svårt skadad. The impact broke my ribs and punctured my spleen, and it was Brad's voice that really convinced me that I wasn't dead and dead people don't hurt as much as I was hurting. Tack vare pilotens lugn skadades i övrigt bara en bil som träffats av ett propellerblad. Parts of the aircraft landed in front of the crowd, in the crowd, over the crowd's head and didn't hit one person. Very, very fortunate. That was the closest I have ever come to dying and the closest I ever want to get to it. Södra Kalifornien. De här magnifika späckhuggarna är huvudattraktionen vid djurparken. De underhåller publiken med spektakulära konster och poserar villigt för kamerorna. Men under den här showen förvandlas en rutinövning till tragedi. Titta noga. Ni ser tränaren som rider på ett av de jättelika djuren. På givet kommando hoppar en annan späckhuggare upp ur vattnet. Men tajmingen stämmer inte. Istället för att hoppa över tränaren så landar den här 6 ton tunga valen ovanpå honom. Tränaren mer eller mindre krossas. Han skadas allvarligt men överlever. Även om olyckan hindrar honom från att jobba med späckhuggare igen så kan han skatta sig lycklig över att vara i livet. Att patrullera vid motorvägen ensam nattetid innebär konstant fara för polismän. Ibland hinner de inte ens uppfatta den. Atlanta, Georgia. Den patrullerande polismannen Hank Fielding har stoppat den här föraren för fortkörning. Det är ett rent rutinstopp. Föraren, Anthony Barber, är lugn och samarbetsvillig. Hans kvinnliga medpassagerare sitter kvar i bilen. Fielding är inte övertygad. Han kollar upp mannens körkort och återvänder med ett alkotest. Sen beslutar han sig för att titta inuti bilen. Medan polisen pratar med medpassageraren går föraren runt bakom polisen. Just när han går tillbaka bakom sin bil kör en förbipasserande bil på Fielding i en fart av 100 km i timmen och smiter. It scared me. It really did. I can't believe what's happening. I mean, you see stuff like that on TV, but you don't ever think it'll happen to you. I started trying to get up immediately, but I couldn't. My legs were just numb. They had no feeling in them. Fielding ligger på vägen, oförmögen att röra sig. Hans öde vilar nu i händerna på mannen han stoppade. Fielding kämpar mot medvetslösheten medan Anthony hoppar in i polisbilen och kallar på hjälp via radio. He was shaking real bad. I thought he was going to go into shock or something. Anthony hämtar en filt från sin bagagelucka för att lägga över polisen. He covered me up and he stayed there with me and talked to me until other help arrived. Otroligt nog orsakar den här våldsamma olyckan bara mindre skador. Titta igen så ser ni hur nära det var att utgången hade blivit en helt annan.
Här ser ni hur Anthony står precis där bilen träffar polismannen bara sekunder senare. So I ask you to wait right here. Okay. If I hadn't told him to move and the car would have come, it would have struck him head on and would have probably knocked him into me, more likely killing us both. Anthony grips inte. Istället åker han hem, glad att vara i livet. I feel like I dodged the bullet. Yeah, too many people don't get second chances, but I feel like I got a second chance at life, really. Ni kan också se hur föraren som smet stannar upp ett ögonblick efter kollisionen. Sen kör de vidare. They just left me there on the side of the road. I mean, they didn't know if I was dead or severely injured or what. Föraren grips senare och anhålls. Men än idag har hon inte bett om ursäkt för olyckan hon orsakade. Albuquerque, New Mexico. En stressad björnhona letar efter sin försvunna unge. När hon springer genom stan gömmer sig skräckslagna invånare inomhus av rädsla för att bli attackerade. Djurvårdare beväpnade med bedövningsgevär omringar björnen som flyr upp i en elstolpe för att undkomma. Just like any wild animal, if it perceives danger, it perceives that it's going to be threatened or hurt, it will attack. Men det är inte människornas liv som är i fara. Björnen sitter farligt nära högspänningsledningen. Ett felsteg och hon får elektricitet genom kroppen. Hon letar oroligt efter ungen, omedveten om att den redan finns i säkerhet hos djurvårdarna. Mamma björn är förvirrad och desorienterad. It was just going nuts. It was in a true panic. En vårdare skjuter henne med en bedövningspil, men den har inte önskad effekt. But this particular bear, we feel, was so stressed, so panicked that those drugs were taking a long time to work. Det tar en timme innan björnen blir groggy. Det är hjärtskärande att se hur hon kämpar för att hålla balansen. Plötsligt tappar hon taget. Hon träffas av 7200 volt och ramlar handlöst i backen. Djurvårdarna rusar fram, rädda att det är för sent. Well, that was it. The bear was dead. Really thought that bear was dead. Men mamma björn andas fortfarande. Räddningsteamet forslar björnen till djursjukhus, fast beslutna att rädda henne så att hon kan återförenas med sin unge. Since that bear was still alive, and bears are really tough animals, that there was a chance that this bear could make it. Ett specialistteam ger henne intensivvård. Efter ett par veckors rehabilitering på zoo är hon på benen igen. Hon återförs till vildmarken tillsammans med sin unge och har fått ett smeknamn, Blixtra. Istanbul, Turkiet. En bil har fastnat i den översvämmade floden och människor försöker rädda kvinnan som sitter fast inuti. Vattnet stiger snabbt runt den panikslagna kvinnan. Åskådarna hör henne skrika ovanför vattenytan. Räddningen måste gå fort. Fast beslutna att rädda hennes liv gör de ett desperat försök att hindra bilen från att svepas med floden. De binder ett rep runt ett av bilens hjul och försöker dra den i säkerhet. Under några hoppfulla sekunder ser det ut att lyckas. Men sen... Flodens starka strömmar sliter med sig bilen. Den välter och håller på att dränka kvinnan. Sekunderna senare kolliderar bilen med ett träd och hamnar på rätt köl igen. Kvinnan kan räddas. Hon återhämtar sig på sjukhus. Hon kommer aldrig glömma hur människor kämpade för att rädda hennes liv.
Tom Cooks liv handlar om att sätta hastighetsrekord. Han är en av världens snabbaste motorcykelförare. Sensation of speed is just totally unreal. It's hard to describe. It's like getting shot out of a rocket. Muroc Dry Lake Bed, Kalifornien. Rons mål är att komma över 200 km i timmen. Då blir han världsmästare. När han kommer iväg ser det onekligen ut som att han kommer att lyckas. Men plötsligt sker något oväntat. Ron tappar kontrollen över motorcykeln och försöker hoppa av. Men istället fastnar han och släpas efter sin cykel i över 175 km i timmen. The handlebar was shaking so bad I couldn't hang on any longer. And my thought process at that time was I'm gonna jump. Men stöven fastnar i stänkskyddet och han kommer inte loss. I'm thinking the whole time I gotta get out of this mess because I'm gonna get ground up. I did not want to get wrapped up in a 500-pound motorcycle tumbling down the lake bed. Han dras med över 300 meter innan han lyckas komma loss. Åskådarna ser förundrade hur Ron reser sig och går iväg. Och cykeln kör märkligt nog vidare utan honom. Under loppet har Rons kompis Patrick Palumbo väntat vid mållinjen för att fotografera världsrekordet. He crashed at 175 miles per hour and he walked away from the crash. You know, he was able to get up and walk away. And that alone is just unbelievable. I thank the Lord that I'm still here. With minor injuries, not too bad. Även om han är lite skakad efter kraschen bestämmer sig Ron för att snabbt börja tävla igen. 2 veckor senare är han redo för nästa lopp. Återigen får han upp farten till nära 200 km i timmen. And I'm just willing. I know this is going to be a record run and I'm going right through the finish line. Everything's looking good. Men återigen börjar cykeln skaka kraftigt. Ron tror inte att det är sant. Han upplever samma mardröm en gång till. All of a sudden I hear a loud noise and I see a cloud of smoke. Pieces flying left and right. I know Ron crashed. I don't know if he's alive, if he's dead. I have no idea. Ron kastas handlöst iväg över 30 meter. Det verkar omöjligt att han kan ha överlevt den här våldsamma smällen. Men det gör han. When I finally came to a stop, I was flat on my back looking at the bright sun and blue sky and I said, "Well, am I alive? I didn't know." Under sin 5-åriga karriär har denne man aldrig kraschat förr, men nu har han under 2 veckors lopp stirrat döden i vitögat inte bara en utan 2 gånger. Han är allvarligt skadad, har 3:e gradens brännskador på ryggen, en krossad arm och ett brutet ben. Han bestämmer sig för att inte utmana ödet igen. I escaped death 2 times. I should have died on the second one for sure. Tyvärr är Rons glansdagar över, men han har fortfarande livet i behåll. Queensland, Australien. En nyhetshelikopter fångar de här dramatiska bilderna av en mycket svår räddningsaktion till havs. Skepparen Malcolm Dixon har problem. Hans försegel har blåst sönder, motorn har skurit och han driver snabbt mot farliga vatten. Båten är döpt efter hans 2-åriga dotter Lee som finns under däck. Malcolm skickar nödsignaler, men de är så svaga att det är svårt för sjöräddningen att bestämma hans position. 2 räddningsbåtar kommer till undsättning, men den ene passerar förbi utan att ens upptäcka honom. Han kämpar för att få båten till lugnare vatten, men det är för sent. En 7-meters våg sköljer över Malcolms båt och kastar honom över bord. Med hjälp av säkerhetslinan kan han dra sig ombord igen och söker frenetiskt efter sin lilla dotter.
Han hittar henne under däck, rädd men oskadd. Trots att masten har gått av flyter den här skadade båten fortfarande och driver nu mot lugnare vatten. Men i närheten får en av räddningsbåtarna känna på vågornas krafter. En jättelik vägg av vatten slår emot båten och kastar den på fel köl. Två besättningsmän sveps i sjön men lyckas ta sig ombord igen. Nu är det räddarnas tur att bli räddade. Tursamt nog kommer räddningshelikoptern till undsättning. Piloten manövrerar helikoptern i rätt position. En av männen sträcker sig efter räddningslinan, men en ny våg får honom att tappa balansen. Piloten gör ett nytt försök. Den här gången går det bättre. Nu är det den andres tur. Piloten sänker helikoptern ytterligare, väl medveten om att båten kan sjunka när som helst. Mannen sträcker sig efter linan och halkar. Men på något sätt lyckas han hänga kvar. Efter några nervösa minuter kan mannen hjälpas ombord och föras i säkerhet. I säkerhet är också Malcolm och hans dotter som bogseras i hamn av kustbevakningen. Om det inte hade varit för helikopterpilotens modiga räddningsförsök hade den här dagen kunnat sluta i tragedi. Toronto, Kanada. På Zoo sparkar Tequila, elefanten, lekfullt på ett gummidäck. Plötsligt kan åskådarna se att hon har problem. Hon försöker få loss sin fot men misslyckas. Nu börjar hon få panik. I think when she realized she couldn't get out of it easily, then she called for help. Tequila skickar ut stresssignaler till de andra elefanterna genom att använda ett läte som knappast kan uppfattas av ett mänskligt öra. Elephants send sounds out from their forehead below our level of hearing, very very deep sounds. And these sounds go for miles. Två elefanter kommer till hennes räddning. De använder sina snablar och betar för att ruska på kedjan som däcket sitter i. Men foten sitter fortfarande fast. Hon sparkar vilt och man ser hur hennes frustration ökar. Mer hjälp anländer. De andra elefanterna försöker lugna ner sin uppjagade vän. You hear them rumbling and trumpeting and making all sorts of noise and getting all excited. Reassuring her that it's okay, we're all here now, you don't have to worry. En annan elefant trumpetar högt för att uppmana Tequila att fortsätta kämpa. Det fungerar. Med en sista spark får hon till slut loss benet från däcket. I've always said there's two kinds of animals. There's elephants and there's all the rest. And they really are remarkable things. Vad som helst kan hända när som helst. Missa inte nästa vecka i sista sekunden.